hårdare J-ljud i engelskan nästan när det är i början på. Nästan D-J. Jo, precis. Det är lite så jag försöker tänka det. Så, jackhammer. Ja, någonting sånt. Men jag tycker det är kul bara att alla vi gör det. Och det kommer väl från att svenskan har ju inget hårt J som så. Det är nästan ett byr de har det här. Har vi slått ihop alla? Där, så. Vad menar du att vi inte har ett hårt J?